Nu är vi i Nagatsuta. Ja, det är jättesvårt att uttala det tycker jag. Men det var här jag bodde när jag var på språkresa. Eller typ, jag fattade aldrig riktigt vad det hette där vi bodde. Men stationen heter så jag. Så att, så här ser det ut. Det är mycket mindre folk än, jag var ju aldrig här vid den här tiden. Men det är jätteoskar. Men jag vet att det finns, jag vet att det finns en på vägen där vi ska gå. Och där finns det billigt vatten. Eller det fanns. Jag vet inte om det finns. Så här har man ju varit några gånger då va? Under de 3 veckorna man var här. Pallet är så kort där. Jag och Jonna konstaterade på tunnelbanan att vi är liksom ett huvud längre än alla eller lika långa som killarna typ. Så det är inte så svårt att tappa bort varandra så sett. Det är när det blir så himla mycket folk på vissa ställen. Det känns jättekonstigt att vara tillbaka här. Jag förstår det. Kommer jag känna nästa vecka. Ja. Ja. Gud vad varmt. Jag och Jonna var inne på 7-Eleven och köpte det här mjukglass på tub. Visst är det gott? Coca-Cola. Och jag pratade lite japanska med hon som stod i kassan. Men jag förstod inte riktigt allt. Så hon satte någon lapp på min gåla. Men nu ska jag äta min glass. Jonna äter den. Jag äter sin. Mycket god. Här framme, typ i den korsningen vid rödljusen. Där vi låg det typ en man på marken en kväll när jag och Salle kom hem. Och vi visste inte vad vi skulle göra, men det kom 2 kvinnor också. Vi bara... Här var jag ute och sprang en gång. Det var typ det enda träningspasset jag gjorde när jag var här. När vi var här var det jättemycket fisk. Där borta simmade den svart. Ja, tjena. Ja. Här uppe ligger en lekpark. Jättemysig. Hejdå. Jag var jättemysig när vi var här, men ändå. Nästan, det är typ 100 meter kvar. Jag ser till. Vi ska svänga strax. Det är så varmt. Ni anar inte. Och då är det ändå så här dåligt väder. The next day. God morgon från Tokyo. Hallå. Klockan är typ 10. Idag ska vi... Jag kan se vad det är för dag först. Idag är det onsdag. Tror jag. Ja. Då är det onsdag. Vi är inne på andra heldagen i Tokyo. Men den tredje dagen med dagen vi kom hit. Bara som ni vet. Vi ska till Tokyo Tower idag. Vi var ute jättesent. Eller inte sent. Men vi hade kanske tänkt att vi skulle vara tillbaka på hotellrummet vid typ klockan 6 igår, vi kom tillbaka vid 7:30 typ. Så att idag tänkte vi att vi ska satsa på att vara tillbaka lite tidigare så att vi faktiskt kan såhär... Jag tror vi behöver ta det lite lugnt med. Jag och Jonna går runt här i stan och bara, åh alla barn är så söta, så får du gå förbi ett barn. Och någonting som är lite intressant här är att jättesmå barn, alltså typ, det känns som att det är 8-9 år. Ja, men typ såhär som på tunnelbanan. Att typ såhär 7-8-åringar åker ensamma på tunnelbanan här, men alltså det är så säkert här. Så att det går bra. Här är tunnelbanan. Vi går förbi den igång. Men vi ska till tunnelbanan nu i alla fall och åka till Tokyo Tower. Vi skulle till Tokyo Tower, men jag hade ställt in... Oj. Vi
vi hade ställt in på ett tempel som låg i närheten för att vi pratade om att vi skulle gå dit eftermiddag. Men i och med att vi hamnade där då så tänkte vi att vi skulle gå dit först. Men det ösregnar här. Så vi har tagit skydd för tunnelbanan. Och väntar på att det ska sluta. Vi hoppas att det gör det snart annars så... Ja. Det skulle inte regna idag. Vi har smörjt oss med solkräm men... Vi blev tvungna att söka skydd från regnet på ett café. Ja. Och Jonna köpte ett paraply. Men då när vi kom ut så slutade det regna. Så nu ska hon använda paraply. Eller det regnade lite grann. Så nu ska hon använda paraply liksom... För att hon har köpt det. Jag tycker lite synd om dig. Det skulle liksom 70 spänn. Ja. Så nu ska vi in i den här parken då. Så får vi se vad som... Ja, vad bra. Härifrån ser det väldigt fint ut. Om man tittar på den muren. Spännande. Man var tvungen att göra en liten säkerhetskontroll av väskan så man inte har med sig bomber och så. Ja, knivar och drones fick man inte. Jonna, vi har ju diskuterat detta. Vi vill gärna ha med oss det, men... Nej. Du försöker, du får ju inte ta med dig det. Vi har ju pratat om det. Vi tog tillflykt från solen och tänkte äta. Jättevarmt. Så vi ska äta katsudon som är typ snitzel typ. Ja. Alltså det är typ samma grej. Med curry på. Och det har oftast berott på mig. Men det är typ så här, för det kan finnas typ två blå, men den ena blå är lite lite mörkare. Och så tänker man inte på att läsa bokstaven i mitten liksom av en här uppe ting. Snart. Det är olika färger så här, så är det en bokstav i mitten. Men ibland så bara när man skyndar sig lite för mycket så tittar man bara på färgen. Men då kanske det finns två stycken. Men nu skulle vi åka med E. Nu kan vi inte bli fel. Där är Tokyo Tower. Vi har åkt så mycket fel, vi har typ åkt tunnelbanan i en timme. När vi trodde vi var rätt så var vi typ rätt, men det var lite så här, vi förstod nog inte riktigt skyltarna rätt. Så vi hamnade fel i alla fall på en ny tunnelbana. Men nu är vi här i alla fall. Men vi ska alldeles strax åka upp till toppdäck. Allra högst upp. Och sen så tror vi att vi kan komma tillbaka hit ner igen. Och då ska vi ta mer bilder och så. På oss de här väldigt fina morgonrockarna för vi orkar inte ha kläder på oss mer. Vi har köpt mat. Vi har köpt en sån här, det är typ nudlar, man ska äta det kallt. Och så är det skinka, gurka, ägg, äckel och ägg. och så har jag köpt Doritos och någon sorts
Du bara kasta mina chips. Ja. Det här, jag får med åt det sist, men jag vet inte riktigt, minns inte riktigt vad det är. Eller så är det här mjölkpudding. Ja, vi får se. Men nu ska vi äta och chilla och typ ta lite så här. I alla fall jag en stund. Jag ska stänga in med mina hörlurar och titta på någonting, YouTube eller någonting en stund. Man lever ju verkligen på varandra 24/7 liksom. Man bara ha. Ja, men vi idag kommer vi faktiskt hem hit lite tidigare. Oj, då nu bara flashar jag här. Jag bara hej. Nej, idag kommer vi hem lite tidigare än vad vi gjorde igår. Vi ser till att vi kommer hem vid typ, vad är klockan? 20:05 till och med. Vi siktar på typ 6. Så att vi typ kan vila lite. Det har varit nonstop de här två dagarna. Fast vi tar ändå rätt mycket tid på oss på morgonen. Och det är rätt skönt att så här kunna vakna, duscha lite, äta frukost. Vi stressar ju inte ut och det behöver vi ju inte heller. Man går ju flera kilometer om dagen i alla fall. Men om ni gillar den här videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen. Prenumerera på klockan. Kommentera någonting. Så ses vi någon annan dag igen. Får vi väl filma någonting. Och så. Ha det bäst!